Yes. Det är fortfarande söndag. Jag har avslutat, men... Jag har diskat upp. Det var inte det jag skulle säga. Jag har vatten inne i stora rummet. Yay! Så, jag har ätit. Det blev de smala korvarna. Och jag har... Gud, vad jag blev. Jag har fätit mig på dem. Det var nätt och jämnt att jag fick i mig dem. För ibland, det kan bli för mycket också. Alltså man äter det för ofta. Men i alla fall. Jag har fått i mig mat. Jag måste dricka. Jag måste lägga mig ner. Jag har provat tröjorna. Det var därför jag började igen. Började vidja där. Oh my god. Men nej. De passar, det är alltid något. Alltså de gick på mig, men de kändes lite för trånga. Det är inte jag. Jag vill ha flufftröjor. Så en storlek större på tröjorna skulle inte suttit fel. Så jag får lämna tillbaka dem. BH:n, eller den här linnet, whatever, det som flashade. Det var för svårt. Alltså inte det, den var väldigt stor i storlek när vi tittade på det. Men, och det är också XL i dam. Och detta är XL i herr, i de här tröjorna. Men som sagt, jag fick på mig dem, kändes lite för tajta. Det var inte en bra dag, jag tog på mig dem egentligen, men jag hade inget annat val. Så jag får lämna tillbaka och jag måste byta den här toppgrejen. För jag vill ha toppen fast en storlek mindre. Det är bara det jag vill ha av det jag har provat. För att jag känner lite så att det var inte jättejobbigt att ha tröjorna på mig i XL. Men det var så pass jobbigt så jag inte kan ha dem. Lite så. Konstigt men sant. Så jag får lämna tillbaka dem helt enkelt. Det är inte mycket mer med det. Och så köper jag. Jag vill egentligen ta de pengarna till örhängen. Jag vill göra nya hål. Men jag får ta de pengarna till nya tröjor på Citygross. För där vet jag att de passar i ett 2XL. Så, och de tycker jag ju om. Det är bara det. Det är så tråkigt. Det är inget tryck på dem. De är rätt tråkiga. Men de är basic. De funkar till vardag. Så jag behöver... Alltså, om jag hittar så hittar jag. Om jag går ner i vikt så gör jag det. Alltså liksom, jag ska bara leta lite till. Men jag vet, jag har hittat på Citygross. Så det var det jag ville säga. Så vi ses om en liten stund igen. God förmiddag. Jag är färdigtvättad. Jag har hängt upp. Jag ska byta linne. Jag är genomsvettig. Jag har bytt linne 2 gånger och detta är 3:e gången. Alltså detta är så... Det är varmt idag. Kvalmet. Ja. Jag har fixat köket också. Fläkten är i full gång här ute för att jag ska äta vad som helst. För jag var uppe 6:45 för att komma igång med tvätten tidigt. Och jag blev färdig med tvätten 8:50. Så att så tar det en stund att gå ner och hämta. Och jag tog med mig grejer ner och lite så. Så att det är därför det har nästan tagit en timme. Jag ska äta lingongruva och äta frukost igen fast lite senare som vanligt när jag tvättar. Och jag håller på att fixa, jag måste nog ta en paus härifrån och försöka fixa mer sen i eftermiddag. Jag har inte tagit en dusch, jag måste ta en dusch. Och det är jättedumt men... Så försöker jag fixa det innan middagen och tar en dusch en gång till innan middagen. Jag måste lägga mig ner i soffan. Jag har inte sovit så varje natt. Det är inte vad jag känner i alla fall.
en fluga satte sig på min buppe. Den får inte vara där. Privacy, privacy. Ska vi se här. Så, nu ska jag byta om och sen ska jag äta. Vi ses under dagen. Kenixen har ätit. Nu ska vi se här, jag ska släppa ner mitt Hawaii. Så. Jag har tvättat mitt hår emellan. Jag gjorde ju det efter jag hade pratat med er. Var det direkt in i duschen vill jag ha det till. Och sen var det därifrån klä sig direkt in i soffan. Jag hade förberett det också. Jag har diskat upp, jätteskönt. Jag känner lite så att jag upprepar mig. Men det är för att jag känner mig så stolt av att du klarar av det. Ni som tycker att det är piece of cake, det är inte det för mig. Det är ett rent helvete när jag sitter och har ätit färdigt. Och om det är så att jag sitter lite för länge så är det kört. Då går jag bara från tallriken som den är på bordet. Och det är inte bra det heller liksom. Och absolut inte nu när jag har flugor. Alltså vanliga stora flugor och bananflugorna faktiskt har försvunnit. Det är rätt skönt. Så. Jag har fått i mig lite kaffe. Hisslatte. Men det var ingenting som tilltalade mig. Jag mådde för dåligt helt enkelt. Jag fick i mig lite mellanmål också. Jag satte ju klockan för att så. Och tog fram köttfärsen och lite så. Jag har ju inte plats i kylen till att tina det i kylen. Köttfärsen. Till maten. Oh my god. Så vi lägger det i vattenbad. Kallt vatten. Nu ska jag starta en film här. Jag tittade på, vad är det den heter? Kung Fu Panda, den sista filmen. Ska vi lyssna till den igen? Alltså jag är så jävla pisstråkig. Jag ska lägga mig ner igen. Jag ska hämta ett linne. Och nu när jag håller på att plocka undan och sånt på köksbordet också utöver efter diskningen. Shit, jag ska messa ner till mitt jobb om semestern. Helt glömt bort det. Och ändå har jag skrivit i det i min almanacka. Så nej, det har jag inte gjort. Jag får förbereda ett sms till imorgon. Och sen messa det. Imorgon bitti. Jag måste ha datum och sånt också. Men jag gör inte det nu. Nu är jag bara så. Pladask lägger mig ner. Alltså om jag hade haft en partner. Stackars den människan. Vilken tråkig flickvän jag hade varit. Ska jag gå ut och göra någonting? Nej, jag bara sova. Det känns verkligen så. Det var verkligen så också att liksom, jag steg upp för att äta mellanmål. Och sen la jag mig ner för jag kände att jag klarar inte av att sitta upp längre. Jag måste få lägga mig ner igen. Vänta in till middagen. Sen när mobilen. Klockan vibrerar till 3:30. Så steg jag upp för att fixa med inför maten. För jag skulle ha i köttfärssåsen. För att jag tar det lite chillad. Det gör mig ingenting om det tar mellan 25 till 30 minuter att göra det. Och sen äter jag ändå i huset tidigt ändå. Sen att jag sitter i 100 år vid matbordet är en annan sak. Ja. Jag blev färdig tidigt med tvätten. Så jäkla hånt. Allting hänger upp också. Jag är lite skeptisk till att det hinner torka bara. Jag har ju inga behår. Nu en. Men jag behöver ha med mig.
Jag har lite snällt om det. Jag måste beställa dem på H&M. Jag köpte ju en topp. Men det är ingen BH på den bemärkelsen. Det är en sån man bara kan gå hemma och chilla med. Det är ju ingenting. Den var ju rätt så öppen. Jag tyckte att den flashade lite för mycket för att ha den ute. Då måste jag ha någonting ovanpå. Men det går lika bra det. Den är lite tjockare i materialet. Det är för att man ska kunna ha den ute. Faktiskt. Yes. Nej, nu ska jag lägga mig ner. Nu känner jag liksom, jag vet inte vad jag pratar om. Jag har ingen aning. Så jag måste lägga mig ner. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Så ni får ha en bra eftermiddag kväll. Så ses vi imorgon. Och imorgon ska jag och mamma till... Det är marknad imorgon vi har det till. Och jag sa någonting vi skulle köra... Mamma skulle hämta mig 12 här. Så jag har hela förmiddagen på mig att bara vara liksom. Fram till... 11. Vi har börjat göra mig i ordning och packa och klä mig långsamt och lite så. Då skulle hon hämta mig här 12. Så jag har en timme på mig. Jag har fram till klockan 11 som sagt. Sen har jag en timme på mig att fixa med allt det. Det är så perfekt. Och så ska jag käka lunch också. Det kan jag göra där 10:30 faktiskt. 10:30 då. Yes, yes. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Ha det så bra och jag säger nog redan. Godnatt och sov gott.